Har dere förresten fått med er Haftor? Att han rev av brystet? Mm. Ja. Nej. Jag kunde få det med. Har du sett bilder av det? Ja, bilder. Jag ska visa en video med lyd. Det är helt jävligt. Ja, fy fan. Jag vet, jag måste gå och se alltså. Ja, fy fan. Det här är helt grusom. Jag ska spara den lite. Men han, utför att vara känd så ska han ju tydligvis göra lite comeback och pröva att slå, eller han skulle i vart fall pröva att slå världsrekorden i, var det styrkelyft? Sån totalt sett då. Så han har ju liksom ökt jävligt mycket nu på kort tid. Så i vart fall så skulle han... 252 han hade på, tror jag. Ja, 252,5. Utstyrsfritt säkert då. Utan utstyr. Ska vi se. Hör här nu. Det är helt grusomt. Det är mig länge för du startar, vet du. Nej, jag klarar inte att se på det. Och så ser du oss sen det ryker. Det här är så jävligt. Fy fan, vi tar den en gång till oss. Nej, uff. Se då. Att du finner det så härligt. Jag tror när du har gjort det själv så blir det ända värre alltså. Ja. Det är så jävligt att se på. Fy fan.